Det är bara ut. Base. Vad ska vi ändå upp dit med den? När det är en sån här jävla buss. Ja. Vi ska ändå högst upp på mappen. Fan, vad är din på ut? Partybussen. Lite så, lite så. Har vi hoppat eller? Ja, nu. Vad ska vi? Rätt upp. Fältet. Bongården. Bongården? Ja, det kommer ett gäng. Du kommer nog behöva binda om dina knappar för att bygga, för de är mongolid från början. Vi har så mycket. Du ska sitta och trycka på F1. Stärk ut detta jävla händer. Och fingrarna. Ja, jag har allt förutom en på musen. Kommer det ett lag hit eller? Jag har två blå hunting rifles som är de som vill ha det. Vänta, håll dem. Det är bara hunting rifles. Det är ett sånt mod. Det är bara snipers. Bara sniper och crossbow. Hela huset rensat. Snippa till. Folk i stallet. Tre, lite ut, tre. Åh jävlar, åh jävlar. En är west, rock west. Fan vad det är, ett jävla däck. Jag lyser saken. Så du har haft en dålig dag idag. Har du varit hemma hela veckan med för? Nej. Månadsvis så. Då kommer jag. Jag gick hem tidigt idag för jag var så... Det känns som jag hade feber i det. Jag minns inte vad jag gjort. Det känns som jag varit full på jobbet typ. Ja, beskull. Kommer inte ihåg vad jag har gjort. Vad händer här? Jag är pushad. Jag är pushad tror jag. Du är fan bredvid eller? Alltså kan den här snubben bara dö, snälla. Nej, det gör det ju. Potatis. West. Där var. Hans polare kom. Jävlar, vi skjuter på mig. Jag är pushad av två. Den här är med. Ja, jag träffar två. Alltså. Jag är pushad av tre. Jag behöver hjälp. Ja, du är ja vi är bakom dig. En är west med. Han är död. Med fler. Ja. Ah, blir det inte den prick? Ja, ser jag nu. Fan, han hoppar alltså. Fan, vad gör han? Vad fan, stå still, vad kul! Är det på taket? Nej, det är ryggen. Det är en miss, det är helt jävla omöjligt. Kan han bara dö eller? Tog han väg? Bakom dig. Nej, nu går jag med igen. Ja, jag hugger. Två döda. Sista tar löpet. Jag får inte dö på fanskott. Tre döda. Ja, en extra minipål. Ja, jag kan ta den. Ja, ta den du. Du har ingen. Om du slår i de ringarna som du gör inte så gör du mer damage. Jag har spelat det någon gång, så... Ja, du har tror inte du har spelat. Det är nära. Nära på. Inte en kill, Fugge. Jag fick noll. Jag träffade dem en gång. Ropa på hjälp, men jag fick ju döda alla själv. Jag har ingen ammo kvar. Det var kul. Ja, det är värre. Dessvärre har grabben inte någon ammunition. Mer minipostar. Jag kan inte ta med dem. Jag kan inte helst. Som en godisbil. De ligger här borta. Åh, oh, fan då. Någon har plats. Längst in. Längst in?
Bak i huvudet. Jag tar en UX. Jag tar två. Jag tar fan tre. Gör det. Låt det. De smoken är bara capa upp till 50 höll. De ger 25 var. Men de är capade på 50. Jag är ju körd om det kommer en bus nu som vill bråkas. Kommer någon som vill mucka gräl? Det är du, jag kan droppa skott till. Om jag droppar till har du inga skott eller? Kuken. Nej. Nada. Jag vill ha honom. Jag droppar 10. Så det är klippt om kulorna börjar falla. Titt. De bajsar ut på kulorna. Jag droppar lite här uppe. Jag droppar 20. 15. Jag har bara 16. Jag har bara 16 kvar. Oj fan, det här är grejer. Nu är lugnt, nu kommer vi vinna. Det här är bara pure skill nu. Åh fy. Vänta om man vad händer? Någon som kastar in polisbomb på mig. Vad fan var det alltså? Det är exakt. Mot Dusty eller vad händer? Vad fan slösa jag igen? Hur är det? Jag vet inte, jag har mig på bakknappen. Nej, jo, jag byter. Nej, jag byter på högerklick. Jag har byggt som fan där borta. S. De ska vi ha. De är där fortfarande. Ja, det är någon som pushar dem. Stefan. Jag måste hoppa fram. Går inte att träffa helt omöjligt. En kvar. Jag följer honom ihop. Peppar. Nice. Det var någon som hade minibot så. Inte jag. Etta inte jag. Jag ligger i minibot. Hoppar in. Han brasar ifall han är låst. Jag är inte high ground på något berg här nu. Varje salmi. Fan, det började bli smått här i grabben. Det är bara 17 som lever. Mm. Ja, nej, det jävla... 13. Det blir sådana grejer som man ska landa mitt ute i kant. Det är inte mycket kills. Nej. Va? Vad fan hände nu? Jävlar, nu har jag mycket skott. Jag kan dra upp skott. Kom mot det. Droppa i alla fall 20 om du kan. Typ. Det står en lama och skräpar. Ja, men gud. Jag minner först. Nej, oljan är där vevade. Fy fan, i staden ser det så brus. Jag tar en material bara, en av dem. Vad sköld. Du behöver inte va? Ska jag ta? Fan vad det vevade där borta. Du kan ta den med om du har plats. Ja, du får inte plats. Jag har inte plats. Jag dricker. Ja, nej, de är inne i stan. Mm, det var typ 4 pers som hoppade på dagen. De är inne i huset. Ja, nu har man ju material så då räcker det väl. Fick du några material eller tog jag alla? Ja, jag tog en. Jag har ju byggt där också. Nej, jag ska springa. Stefan. Är de... Han bygger sig stora grå, ja. Grå, ja. Är den jävla till... Ja, det är en tilted service-riktigt. Han hoppar han ner eller vad gjorde han? Ja, en till hoppar ner.
fan hem. Då är det här. Oh, det var nära mitt huvud. Satan är det. Kasta något på oss. Kasta impulser. Kräk. Kräk. Så flyger du nu. Se om det är någon mer. Han är på mig. Någon som har förhör? Nej. Trap. Han hoppar ner. Gjorde han det? Han drog. Det inte var han flög någonstans. Han är under oss. Ner från parken va? Ja, parken. Ja. Står på GV. Står och blockar här lite. Jag fick ett skott i huvudet. Han är bakom muren. Han är prickad 83. Huset. Ja, 20 HP ligger att slå igen. Skjuter pil på mig. Eller... Fyra under sådana EPQ. Nej, uppe, upp. Ja, de är på berget där. 160. Och de blir skjutna. Och en träffat, en träffat. En do. Jag träffade han precis. Har vi löpet eller? Jag tyckte jag hörde skott från 345. Ja. Jag hörde skott någonstans här. Så. Och bakom oss, bakom oss. Bakom oss. Träffa den en gång. Vilket då? West. West? På berget eller? Mm. Eller bakom den lilla kulen där. Ja, han är vid mig. Prickade med exaltskott. Där. Är han på din kul eller? Ja, han är på mig. Han är under min kul, precis. Han är på mig. Släpper igen. Prickar med det sånt ska vi vet hur. Kan ni säga han under mig eller? Men fan, varför dör han inte? Men va? Men... Flyger kul lite överallt. Han är på! Oj! En är prickad över oss. En är prickad på... Träffar igen. En är prickad på gruven berget. Släppar igen. Fan, bakom dig, Sarvan. Över dig. Berget Southeast är det folk på. Släppar igen, han död. Måste in i cirkeln. Han har ett sniper, han har ett sniper. Och läger det, eller? Jag vet inte om han tog vägen, han såg under mig. Han måste vara i gas nu om han inte... Jag vet fan. Det är en på berget över mig. Fan är rutt, vi måste upp till han med. Fan vad tråkigt. Mm. Han är prickad. Och jag är fan död. Förut.
Ja, jag hör dem. Ovanför mig. Jag är död. Alltså jag kan inte komma upp för berg heller. Ja, ni kommer ju där på. Han är bak i granen, det fanns. Vad svårt ska det vara att död? Ja, han drog ner. Hallå, jag tyckte jag såg en till bak i granen. Jag sitter en på berget 150. Högst upp eller? Nej, på sidan. Vänster sida? Ja. Höger sida? Vänster, han står helt uppe. Det är han inte. Där uppe. Vem är det som skramlar i någonting? Det är jag som skramlar godisbyrån. Han är under oss, är han död eller? Nej, han är död. Jag skramlar godisbyrån. Han sitter under grunden. Jag tycker det är lite delay på när man skjuter, det tar lite tid för typ damage att komma fram. Åh, de är två där borta, fy fan jag pricken. De är två på det berget. Vi måste över på andra sidan vattnet nu. Du är över om vill. Ja, det där är inte skämt. Fräckar han en gång. Åh, rakt i ansiktet. Båda två. Nej, en kvar. Fräckar. Kör på igen. Det är som en quickscope. Nej, för långt fram. Alltså. Fy fan vad talent han löper. Det är bara han kvar va? Ja. Det är det. Det är han. Brickade igen, han har 1 HP. 1 HP. 10 HP han, det räcker med 1 yxor. Jag ska hyvla han med yxor. Ta han med yxor. Ta han med pick yxor. Men det är nog gasen. Hon dör gasen nu. Kom hit en jävel. Det är den som är. Är portfight. Jag fick 290 hits på honom, kan han bara haft. Tre vinster idag den här moden. Tycker du fan delay när man...